lite vlogga, jag har inte fixat mig någonting, så att ja. Vi ska åka till Norrköping, så jag har packat. Och yes, det är därför jag inte vloggar. Jag har inte sagt det här till er, men ja. Jag lägger min mobil. Ja, ja. Och just nu så är klockan... Vad var man så? 42 minuter över 9, jag vet inte om man ser, men ja. Nu har jag filmat mig. Fan, bra ljus här, va? Eller var det dåligt? Ja, ja. Jag är ful. Min outfit är här. Jag har tagit saft, yoghurt och sen håller jag på att ge toast. Ja. I bilen är som en bok. Varelserna, det är typ... Här är mina varma toast och håller dem så varma i en burk. Min mobil och klockan är 47 minuter över 10. Nu har man sett boken och... Nu är ni hör mig idag. Vi är hos... Nu kommer jag. Vi är hos min farmor och har lämnat hunden, Tingeling alltså. Ja. Och klockan är... Nu kommer hela... Inget, nu ska... Klockan är 12 minuter över 11. Den var ju god då. Ja, nu är vi då på McDonalds och alltså... hur långt är det kvar ungefär? Hur många mil har vi åkt? Typ 15 mil kvar kanske. 15 mil kvar kanske. Fan. 15 mil. Ja, alltså det här kommer inte säga så nu. Ja, ja. Hur många timmar till ska vi åka? Typ 2. Men alltså, ja, ja. Klockan är i alla fall typ 12 nu. 56 är väl bra. Funkar bara lite för jag var inte så hungrig med lite. Sådär. Yes. Sådär, vi är inte framme än. Och vi är i Katrineholm nu typ. Och klockan är jättemycket, det känns som 18 minuter över. Nu är vi på OK. Ja. Och vet du, nu så ska vi då upp och hälsa på min riktiga morfar och min kusin. Och ja, jag fryser igen. Känt. Då ses vi snart. Ja. Då ser vi klart den. Och den där telefon, rackaren då som den. Så där har ni inte kunnat vlogga någonting. Så där har ni inte kunnat vlogga någonting för vi är så här med min morfar. Och ja, jag kan liksom inte vlogga just nu. I alla fall, jag står inne på en toalett. Ja, jag har ni svårt på att sova. Och hör ni förkyldigar? Vad ska jag? Och ja, klockan är 23 minuter. Eller klart. 23 minuter över 5. Nu har vi kommit in här. Nu ska jag att vi ser hotellrummet. Fast mycket svindelna här. Här är då hotell 425 av vi. Här är sån karta, jätteroligt. Här är lampa. Här är den här gasgrej. Här är spegel som jag kan bo. Sen här har vi då en toalett med färg glaser. Så här ser den ut. På hjärta. Ja. Med lite så här clean. Ska. Och sen en list. Och på den här delen. Så det här. Fail. Ska. På den här delen. På den här delen så ser det så här. Här ska mamma och pappa sova. Nu försöker pappa bäddningen. Här är utsikten. Ja. Inte världens finaste. Ett så här glasbord. Är det en kylskåp? Åh, det är ett kylskåp. Två glas. Det är fett vatten, Rasmus. Ja. Så här ser det ut. Det här är då en bäddsoffa som är säng. Så här ska vi sova. Det är en mikro- eller kassaskåp. Ja, tänk om det ligger i min drona redan. Nej, ska jag. Det är en mikro. Här är sån här. Ramblösa. Här är såna här. Handlar. Fett nice. Här är en vattenkokare. Det är ett kassaskåp. Typ te. Och jävlar, det är ju ett kassaskåp riktigt. Ja,
Med kol. Kul om man lägger något. Det finns något att göra på. Nej. Men det finns inte sån jävla kol. Ja. Så. Här är då hotellrummet. Jag fixade det här. Så nu ska vi hem, ska vi till en pizzeria tror jag att äta. För vi är svinhungriga, så goodbye hotellet så länge. Alltså så himla fin ingång verkligen. Alltså den ser så fräsch ut. Nej men alltså det ser så fint ut. Det ser så här. Eller jag, mamma. Vi är verkligen inte vana med att stå stort. Vi bara kommer inte bara wow. Det är typ allting man bara. Vi köpt mat. Jag påminner mig inte om svaret. Rasmus och skåda ketchupflaskan. Och då pizza. Där sitter pappa. Hej! Hej Maria! Jag rekommenderar den där pizzerian. Den var skitgod. Kolla vad fin marmor trappa alltså. Det här är helt sjukt. Inga kommer tro oss. Men vad heter det? Vi slutar. Ser ni pappas minispegeln? Ah, ja. Vi har sett Jocke och Jonna. Nu ler han också. Ja, kolla. Vi råkade åka förbi det så för vi skulle kolla på för mina mammas kusiner. Ja, de har bott där. Och då råkade vi åka förbi deras hus. Och då hade de så här uppe nu så vi såg Jocke gå omkring och prata i telefon. Och Jonna satt typ i sminkbordet eller någonting. Vi har duschat. Så nu har vi duschat och... ja. Jag har även fixat min säng. Det kanske inte ser så fixat ut, men det är för att jag nyss lade här, för det är så skönt att ligga här. Jag bara... och så har jag dragit förlängningssalt. Som jag smart nog tog med hemifrån. Alltså... jag kan inte fatta att vi har sett Jocke och Jonna. Och deras fett snygga hus. Jag filmade ju. När vi åker se det. Men det ligger inte ut. Alltså fatta. Nej, alltså nej. Jag lägger inte ut det. Men jag lägger inte ut det. Men i alla fall. Ja. Det är som när vi står till det slingen. Jag lägger inte ut det heller. Fast det är ju fortfarande sant. Vilken ful nagel. Ah, ja. I alla fall. Ja, nu är fan. Ni var nyss fulladdad. Nu har det bara 3%. Det maximala är 4, för alltså det är så här 4 klickar. Fast jag antar väl att det är 100%, så nu kanske ni har 25. Nej, säger jag 75. Ja, jag ska få ladda, så goodbye.